Ikke du ikke frelst, du var signa vår, så skal du gjøre det nu, Kalle. Du skal gjøre det nu, hør her. Det til at Jesus kommer atter, og du skal være vi. Jeg sier der da, du skal være vi. Ja, jeg sier du skal være vi. Jeg vil på en dans som ikke tog for til helvete skal. Du skal fri opp til himmels. Du skal ikke være rødt med i en striken at Herren skiler gøytenar og segnar og sintarnar og til høylav altså kvøyte vil savne inn i løver hans herra og dumpan vil brent og av sløtjelig en eld og sjautu. Han skal savna sunn i høylav opp til søyn og sintarner, sodomittarner, drankarner, hårebukkenar og teisenar og ditten og datten, lignarner, tjauaner, tar færre altså i helvete, men enn nå i tog, enn god å finne, du kan bli frelstor nu. Vil du det? Ja, så bøygte nu knø, og la meg fortelle deg rødt, Johannes 3:16. Tog så elskar jeg sier bøygte nu knø, fær nere knøvet her fær. Tog så elskar jeg fær nere knø fær, tog så elskar jeg god høymen, at han gav øyngittna sånn, at hver som helst, og i trøyra han, skulle ikke glættast, men heva evigt værande liv. Tog så elskar jeg god fægir, høymen til öll okkun, høymen öll okkun, Øysnu kvann føring i førjun i det. At han gav øyngittna sånn, Jesus Krist, at hver som helst, og i trøyra han, lekklemerkis hver som helst, det ikke bare hvert han, men hver som helst, altså Ceausescu som skal være, at hver som helst, altså det öll uirokna, han elskar i høymen, han gav øyngittna sånn, at hver som helst du tror han ikke skal glættast til vera blekkaver i helvete allar over, men heva evigt værande liv til i himmelen kja ser. Fyrst og i tusenarrutjen saman vi Kristi, og så i dørdene ta i alt skal være fullkomna, ta nudja jøren, nudja himmelen og alt det. Åpenberingen 21:22. Du så nere knønnen? Ja, be så til Jesus til valgsignavur. Herre Jesus, vi beder om at frelsa vi kommande som avkallar til. Takk at jeg stendig skriva, hvert han som avkallar navn Herrans skal vera frelstur. Og han som avkallar til av sunne hjärsta og løyder til et blå, løyder at et god elskar i se, at han skal bæra tryggva av til, og så han frelstur. Han vil si han løydra til, og djever seg til tog, og løydra til et fullkomna frelseverk, du sier til fullgjørst Herre, så han frelstur. Og jeg bid om å møte vi kommande nu, hesa løte Herre, ledja tunna hånd av vi kommande, og fytla vi høyla andan, og vaska han først tunna døyra bare blaue, og innsikla vi høyla andan, og let han djevo noen vittnesbord andans, således at som det stender i Romerbraven 8:16, sjálfur anden vittnar vi anda okkara, at vi deres sinner Guds. Herre djevo noen vittnesbord andans og hjärsta, og at han må standa stinnur, lesa til et år, og standa inntil du kjemur, Jesus. Halleluja. Ja. Prestor som løykemavur, som politikere, som politistor, som dømare, som advokator, som journalistor, og han sier hva du erst, vend i det. Erst du ikke frelstor ta Jesus kommer attor, så ferst du i helvete, men erst du frelstor, så vil du litt opp. Det treiten, altså, det bare øynvever til himmels, til jøkken Jesus. Det finnes anger det finnes ingen annar. Jesus sier, alle tøy som kommer undan honom var tjauar og lygnarar. Buddha og Allah og hver på han var det, og tøy som kom attan og Muhammed og alt, Baha'u'llah, jeg vet ikke hva på han det kallar seg. Hva søren det kallar seg, tøy og lygnarar og tjauar. Tar för att inte till himmels men till helvetes ska bara fortälja där och det är sannolikt. Det är alltså sannolikt. Ja.
Det är nek fyra det ska bli så galet du kan släcka färdkyrkju. Du kan nå till affären när missionshus heltor. Du blir bara dolka av morgon något annat. Så galet är det. Tog berge Nya testament ut i kvart hus i färgen och be fyra att kvart ett einaste åt människa som läser ut ska vara kalla sannförst såna synd och kommer synda nej och badja som knös in i som kammare och bliva frälst. Jag ska fortälja där till att i 2003 då jag kom åter till Herren, jag kom hem till förjar i Jackman Turjak Ritwichna ta sig Herren vid mig. Enskun han säger God has decided through you to save thousands through wallpaper. Jag förstår inte det. Men Herren har avgjort jöknun till att frälsa tusendavvis och jöknun väggpapper, alltså tapet, det vill säga vanligt papper. Och jag vill också om det att sista 5 åren jag sitter innanför 4 väggar och jöknun dessa väggarna. Och jöknun papper, jag sitter inne lastar kunde för tandskål sitter i fångstle, men jag sitter inne och tutt och i tusendavvis att höjmon och rattlis. Jag har inte annat gjort. Och det ska bli avväxt. Det ska bli avväxt. Och nu John Sheffield stod ju på kammaren och chamma som Rona och Herren kom till mig. Han var när kammaren tror jag det är och närförna. Och han stod och hukte ut efter jungminta han säger är jävligt där kvarthus. Fär till kvarthus i färgen är jävligt där kvarthus i färgen. Är jävligt där kvarthus som du sagt. Och ta stå i hukte i restauranter. Och jag vill sören dans med väg och i kvargen hus i restauranten. Och skala. Och morskarnes selaträ, skalabottne, saltafyr, skipanes, gött och fåglafyr, larvug, hälften av klacksvujtene. Och ja, tror jag bygder runt om alla färger. Halleluja. Ja, det säger alltså Herren vimme. Herren säger att han vimme. Ja, men du ska sören dans som jag har fätter och Jesus. Och Jesus, till lycka mycket vad Herren sagt till mig. Du måste ha Jesus självor. Och leva i honom. Och vara klar till han ska komma. Vara oiläten han ska kvitt och kläge som han gevet här. Ta ut över frälster av nöje vid tryck. Av nöje vid tryck du. Vad signa nöje det läs. Bleja upp igen. Jag vill långt citera det, men öjna för att rätt. Efesus 2:8. Tog av nöje till de frälster. Jöknum tryck. Det är inte avtecken självun, det är gåva Guds, inte av verskun, inte att inte näkka med vår skulde rosa, säger. Det är alltså av nöje. Och men alltså jöknum tryck, det är av nöje till hos god gav, jöknum tryck till hos du tycker emot det. Och det är inte avtecken självun, du är inte framlöjta, du bara tycker emot det. Det är gåva Guds, det är sådant som en gåva till tycker emot det. Ikke av verskon, det er ikke tøyne gau gjerningar til hvordan ofta du er i kyrkju og ditt og datten, spalt skatt for preste, det er nytta der ikke, gjevet tunna briller, tunna underbukser og tunna poipo, det er nytta der ikke gau. Du skal bli frelstur, du måst gjeva det til Jesus, og du måst gjeva det til Jesus, ja, det er noe åkt, men takk med ut i hånden, altså, og løyt og hans er fullkomna frelsuverk. Det är nog, han säger sånt dans med och Johannes 9:30 det är fullgjort. Det är fullgjort. Han ser blå för det tutt. Han ser lov för det tutt. Han ser rättvise till att klä tunna orättvise. Men händer det att du blir klattor, du blir rensavor, du blir vaskavor, du blir halkavor. Ja, så sasta det vill suttjast. Sasta bära så slätt över huvudskja, så är det inte hänt. Nej. Men det kan gott vara, men här är det monra. Alltså, har du omgående näkan enkel om dina synd, så är det slätt inte hänt. Men är du vajkur och snavar, men gräter och vill det gärna att det var örvise, herre hjälp mig, det klarar det inte, vet du vad, så är du frälstur.
så arbeids start vi her. Så jeg sier det, Janne, til hever vi hjärsta gjerra. Jesaja 6:15 sier til at Herren bor og høvunstegi, men øysene tja henne nøvda, sundeknusta hjertabrottene, du varst det. Her bor han øysene, ja. Og til merker, jeg vil ha sundeknustur til ivesunna støvu, ivesunna veikløyka, ivesunna sint. Men, du ikke her alla tøyna. Du kanst være her, du kanst være snavaver, etla nøyliga frelstur og veikur, etla eit eller anna, du ikke finnes seiren iver omkron, men du gongur framma. Du stender ikke sted, og du gongur så søren sprelder meg ikke atter etter, du. Du gongur ikke atter etter, nøy. Du gongur fram etter. Og jeg sier det. Halleluja. Ja. Men de som ankan enkur heva sånna synd, og ikkje letja petti ut å elska sånna synd, de og livande deg. De og livande deg, eller bare støyn deg, altså. Hon som lever og i sånne liston, hon som lever som henne lister, deg med han lever stendig til motsabrøven. Altså ta unge kona som ikke stått heima, bare gonger og valar, og ikke vil giftast, ikke vil være en ordentlig kona, bare gonger som en sletetaska. Hon livande deg. Livande deg. Ja. Ja. Det nemlig at det stendur enn til at konan skal være frelst til kjøkken badnaføying. Jeg skal ikke gjøre ut og snakke om det, men lett så fære, men det altså god leien av konene. Altså, vi miklar kvøl og pøyno skal de bære fram, altså skal de få. Det nemlig at det slipper der så undan, hvor så gæld der vilja. Og det slipper heller ikke undan til at det altså en medvår god utgiv dem. Det søren sprell med en æra kone. Ja, her var det kuport av neite kanskje mer enn to. Jeg måtte så bare være. Neite skilretta. Og lykken. Og rottan enda. Du sagt ikke øyne homoseksuelle rotto. De som djeva seg ut i homoseksualitet ikke nyra djævla støye. De færre nyra djævla støye. Det bare djævlaner som kunne inspirera homoseksualitet. Helvetes djævlar har inspirerat det gamle. Du har bare åtta gjøre til at flutja fra som så lett som du kanst. Og kvellat av kjønvarp og bleka hverjas forskolta jeg til for suttla og dimmalating. Oi, skrellspanna. Skrellspanna. Og lesa dunna føresku King James. Og bya til Jesus. Og fylgja honom og elska han. Elska han. Jeg avverdig. Elska du han for negv, så blev du utblekar om anhøyten. Elska du han ordentlig tverstur kjøkken, så blir det hetta av det heimen. Og misforst en av den brødren og systeren, og tilfors verst av den, og blekka av. Og ikke snakk om hvis du konan røymer fra der. Hvis du konan røymer fra der, så du spedalskur for i alle landen. Ja. Så du avværa over hva tatta vi vikur. Og møyner da, til jeg kan stå halda der, så liv bare ansomadler til som neggbetr. Så neggbetr. Men kanst du ikke til at så fatar enn konu. Men du fredstur, bastu bønn og Jan, takk som at Jesu. Lett det være gjørst i herran, og lett det fatar altså enn tryggvande voiv. Og enn tryggvande ekta konu. Og en tryggvande hustru, og vil ikke leva som svarer, ja, djeven så en lost. Vil ikke leva som godliga svarer, men uppblåsta, hos øyden, ja, Deborah, Jael og Esther, og ditt og datten, restsokka, tvøstur, ja, ikke fadrarna gong. Det har vært tunn hjertasorg, og tunn tingt, og tunn kvøl, og tunn nei, resten av tunn løyve, tunn kommer engrada. Jeg vet da. Ja, du god til det, så kommer det engrada. Du kommer lese ut den der Bibel, du kommer søtje her, hva god prusar hatt. Han prusar Svaro hatt, som var undergivet som en mann, var inne i kjalten og gjør dem mat, og kalla i ekta mann søyn for herra søyn, og så videre. God prusar ikke Deborah, god prusar ikke Esther, god prusar ikke Jael, og i Nya Testamentet. Han nevner der ikke atter.
Han nevner Sara og Abraham, og det det som han setter fram, og det det som Paulus legger stauran denta og i hirabrøvene, brøvene til Timotheusar og brevet til Titusar, det at familien skal være i ordan tja taimon esto og tja pastoren. Ja. Konan skal være undergiven som mann, mæveren skal velstanda fire sønnen egno, og konan skal være undergiven som mann. Og tja Titus 2:4 stendur at her eldre konar skulle lære hinnar yngre at elska ekta menn sønner, elska bøtten sønner, og at være passarar vi hus. Jeg sier passarar vi hus. Sålasna som eskuliga føreska konan vær fyrir øynans 15 åren søjane, ta i tjunabondene hildo. Nu kokkur kommen i systemet, ur enda i annan, og gjevi ein flikvante lost fyrir ödlun samlun hatta konu dit øya. Det godelig. Allt som att det och att öja bötten och bläcka dig i fauningen av staten som alla dig upp till att vara godläser marxister, ja, det skulle det löjda långt efter, men det gånger fyrir i färgen i det. Geve inte fyrir detta. Att det tremanskapur ur enti annan, og tål du ikke til så kan du bare takk og gnutja den i egin der. Men jeg sier der sannløygan, og du varst at du sier der sannløygan. Du omløy 40 år oppvaksen i fargen, så har du sett gamla, og du har sett nudja. Det nudja glansar, det nudja spenner seg ut, det nudja sleier mennesker til rennenek og fyrir frakt fima, og skal grulig være aktivt, og ditten og datten atlasar alla verina, og bærer hoksa om seg sjalt, og det skøyter oss inn i egno, fullkomliga skøyter oss inn i egno, det skal bære heva en flotta færtelefon, sin egna bil, og et gigantisk hus, og angande nevna pengar, og pengar, og tjanna. Godleiser, lorstendar, vente mine landsmenn. Ja, vi har haft en rævlig nekvar herrar taler. Herrar framsakner sørste 2 årene. Det kan man nok så rævlig sige. Så det at her man sagt for nekv. Hvis jeg fikk kreft og skulle døy med en viko, jeg har fri av meg selv og sånn ekka. Jeg spekulerer på det. Jeg så har fri av meg selv og jeg må bli omskylda for en større rikvo. Jeg skal ikke si at man omkring kanskje har sagt ui så nekv, ui så harsht. Men nøy, jeg må si at jeg lykkevel at jeg gleder for at jeg har sagt det tingene som jeg har sagt, enn jeg har vært hvis jeg har vidt at det er tingene som void og ikke sier. Særkene tann vi føringen er føringen void så vel. Føringen hever hørst og hever hørst og blå vi høyre. Føringen hever anka ombering, aldøyles anka ombering, for ikke lengsjan at hava vent og lengsjan hava sagt god og vera våren frelstor. Hvor føringen ikke våren frelstor? Hvor skal føringen nu bare gjøre seg godleisar enn en langt forveien Hva feila der? Og så kjenner han at ikke mennesker kan døme et annet menneske til helvetes. Nei. Og ikke mennesker kan
Alltså, hvis en menneske skulle fåre en øren fra aginje inn i kongadømme himmels, så har jeg Moa sagt til at det ikke vønnfyrt her. Du kan slett ikke vente om. Men det har vi aldri sagt. Aldri. Jeg har stolet under til at folk skal være så godt og takka tingene av voldene og søke Jesus og bli frelst og det blir for sånt. Det er det som jeg har sagt og sagt og sagt. Jeg har nesten skratt med sunter. Nesten skratt med sunter. Men som sagt, jeg har bare haft rettelig gode samvisko. Selv om jeg har sagt øyelig negv. Og det som jeg har sagt om landsens løyere, hvis du ikke vender om og går bare så drepa dør. Tar som stjæla fra tøymon. Fatøko. Slæ og slæ og slæ og slæ og slæ. Og for jeg ryka til ryko. Ja, men det skal du teka i sin hold. Du skal lusta til ødelen som sier, hvis det ikke vender om. Fortsetta det på hendamåten. Man god så bæra drepa det kun. Og det er ikke kjøp pett jo, man bæra gjerra det, hvis det er fortsetta som tar grusar der man god så bæra drepa der. Og dreper han der så fyrir helvete. Altså hvis du ikke vender om altså. Men det er det som det er sjølvande det som er innskje. Sjølvande er det som er innskje. Men legg mest til ta Jesus kommer attor. Ta kommer han skal hava en skittjo på oss her. Hun skal være drøypt og blaue. Og han skal trea falkarsløyene vi. Du vet, og i grimtar vrøy i søyne. Han skal rønska gulvsut. Træstja gulv. Han kommer som altså, du vet. Han kommer mitt og i krutje fyrir jeg tøyna. Han kommer ikke nyer nu, ikke klandrast mår. Men han kommer nyer og dreper futsindan. Tøyner honom. Og det sørste krutje kommer å gjøre til at fått vil etter av folk. Og han kommer nyer og til sørste krunnen. Og har han ikke kommet til han, så er ikke holdt ved frelst. At jeg vil si, og tog høpen og møgnast av vi, evelivet eller bjerka, ikke holdt. Menneskene har vært utrota. Så det er veldig løyt i etter av folk, at han har tre av verden der bare det. Som brått for å breste av. Er du klar, du? Er du klar, du? Jeg var bare til at du ikke frelstur. Så ver du etter, og du først gjør den tre av verden der bare det. Og du kommer å drekke av grimtar vrøye gods. Han ser at jeg vrøye skale være uthelt der, at han har trångtene. Ja. Nå, jeg vet ikke, til noen år siden, til kanskje 20 år siden, langt nå, ja. At jeg sa at jeg var kvært, tog en gang grevlig kjøtt, og du kjenner godt, du vet ordentlig hvor han er, du kjenner året hans som var ikke kvært, altså så vel som var ikke kvært, og nå enda bedre, til å si at jeg har lyst den, ikke? Og jeg vet hvordan alvorlig tingene gjør. Og jeg vet at klokkan har sli rettelig enn jeg. Hun er en 20 minutter i 12 skal jeg si der. Hvis ikke 5 minutter i oss. Og i 12. Og klokkan 12 ender det hele. Nei, tog vi li klokkan 12. Og det er ikke spil. Nå, så er avgjørt det til at bare liva, bare 100% for Jesus. Og det så kostar meg temmelig negv. Men lett det så færa. Kvørst offer har vært til verst.
Och så man inte väl dömt om man talar. Man bara ett utskott, en skolsjön, och känsel och spott. Folk flänner bara till för att körande förbi. Pojka och flänna och ditt och datten. Det. Jag vet bara till att jag har gjort rätt. Och jag vet att jag har rätt. Och jag vet att jag har sagt det. Så jag vet att det som jag säger till Guds ord, till Guds mening om tingene, och jag vill avvära, och till en sån avväring, det inte gass, det inte luft. Nej. Det inte bara min öje, nej. Jag kan ska leva i ögonen, egentligen det bara allvarligare. Det pressad, det krostor, trustor. Då det så. Och det en rikve av inslöven, jag har flera länk inslöv lidjande som jag släcker tåg jag lägger ut till det av marschen, alltså. Jag føler ofta att jag må kvilla mig när vi kuttlar bort vär. Tog jag att hvis jag blir för höjt för pressa över så ger jag alltså för nekv av. Men det är inte till att det fotlor och omkring önskapet. Slett inte. Det är bara för fotlor och vannläter. Og hva skal vannlæti Zil, øyde da ønskun. Det en vilje fyrir til gaua. Her som du simpelthen legger ned til en hals. Du legger ned til en hals. Og leter annor trakka av det, kleira av det, spotta av det, om så skal være. Og det som jeg har sagt, hvis jeg var kongur i fargen, så jeg driper så de mittan her. Det har jeg altså gjørst. Altså, da man det er konkur, så det som konkar vore for 400 år siden. Jeg simpelthen skriver launar, altså. Ikke ein sådom ytter i landen, ikke ein badna misbrukar av lorstur i landen, ikke ein, altså. Da det alle vil avhøttair. Og du er ferdig fangsel for at rundt fra til noen mannegalla. Du er ferdig fangsel. Du skulle så skamma dig av. Du skulle virkelig hoksa dig om 1000 ferier Arne gjør det da. Nu hoksa det seg om 30 ferier. Og stateren gjør græset grønner i henne med en gifteringen. Og så loftar stateren konen og tar der rundt der, og duppa der, og bera der, og gjeva dem pengar, og hjelpa dem å bygva. Øynligar vi anken gifter ikke, som hårer. Som heva bare ein sjeik fyrir og annan etter, og en fina i uibu i haun tu. Vi har en allmänt lötnt hon starve runt fra mannen och hon fick bötnen och hon fick allt. Och nu hever hon bara sjeik att hon är sjeik. Tog en helvetes hårdra. Och det är bara sannlöjgen. Och vänder du sig om så fäst du till helvetes. Det är akkurat för att du fäst. Och det ska du bara följa ditt liv och chockeras iver för att han har fel och bara täcka och sutten i egna och vänta här om. Och ta jag säger helvetes hårda så mine är helvetes hårda. Det är akkurat för det mine och det är akkurat för att du erst. Runt från den mannen åttan näkra bibelska grund, den einaste bibelska gautærsliga grunden som ikke er sint at røyma fra tunne tjonafella fire, det visse han drøyv hår mot det her, så kan du røyma fra honom. Hever han ikke gjørst det, så hever du ikke rett til å røyma fra honom og få der en annan tøyn teis.
Det nekka færre av spåren og hjertan av føringen. Det færre av spåren, altså. Människan sätter sig själva i centrum kvar att möta för vara god och hans alla hela år och i centrum och i öllon tar löve och tar hjärta och tar löve och i alla tar tillvaro. Det levde oss ett löv och ljusen när tog att öjna för ända idag och så skulde det framför det gott. Och jag tåsa av fätliga om sodomittarna som vilja nu bröja sig i landet. Jag tåsa om det och jag neg också gott inslum det. Det kan bli för neg. Jag söker det jag måste att du långt sagt det så tingen här. Du har länge sedan sagt, du sagt att det fyra färger. Lät det lusta efter tog. Du har sagt det och du måste det och det är bara det. Det är bara det som jag har sagt, det är bara det. God det vi givet ikon upp. Ta det färre ivet latta och bravera det av hässon och reipa det av hässon och levo i hässon till gera det till djävulsens button och till akkurat vad det är och ta det geva det ivet latta. Det säger jag ikon oppa Guds ord. Det är inte bara min mening. Jag har mina meningar efter Bibeln. Bara efter Bibeln. Nej, Bibeln säger mig till att i sörsta tog skulle komma torrföra toger. Ta skulle människan bli extra spilt. Och Jesus säger det själv, det skulle vara som av dövens Sodom och Gomorra. Och så vidare. Nej, han själv var John Knox, den skotske reformatören. Han var ofätligande herror. Men och han brölar ut efter evvaltne drottningen och korruption och avflaston stoddar och lorstända präston som på av falskon tar röjna satans skvalter ur en till annan. Han brölar jättehonom, ja. Och det var så att du tog in att säger du ting så vart du lusvanta. Och ta hade män lövvärjar, alltså tar hade ofta två män som behöver svör till att välja den mannen. Men han säger bara inte annan dag, han säger till att vi allt som var här under omban att han är ju helt nekvar här att talar och han är ju och så nog vanligt att bröla ut emot Imson. Men det skulle du veta att det var inte i hätre. Det var inte i borsklöka. Det var bara tog att det måtte gerast. Det måtte siast. Det var stövan alltså. Det var tojen. Det var akkurat som tojen tar Johannes döparen var uppe. Det var ganska ett grovare, gräffligare arbete än ta i lukka som bara snöklarna är efter, du vet. Hvis anker gör det grova arbete, hvis anker rutta bøyen tjattar, alla tar stora steinarna och du vet, tekur tar störst och häckarna borstur och gräver och javnar ut och så kommer du här så bara snöklar efter, lukka som, va? Så som du kan spela i spannen, inte problem.
Men John Knox, han var alltså en med av det gräffliga slänen. Han är röjna samvetsko. Han visste, alltså i sin hjärta häta han onkan. Då jag läser det här, ta sig då i amen i min hjärta. Jag häta i onkan. Jag häta bära sint. Och där kom det smörjon i gronna att det kom. Sälja det som kallar det kom tryggvann till det är sörn som är mest tecken och snackar vi. Det skulle täcka det allvarligt. Vita det ikke av tog Jesus sier til Sartis at hei og i møgnjøten her som hadde dalka klær i sønne kom ikke a genga ved hånden og kvøyton. Vita det ikke av tog? Her var det mennesker i møgnjøten som hadde finnet kvøyta skittjo de hadde dalkana og ikke vaskana attor de var skitten og de kom ikke til himmels. Jeg røynt to fætte hatta til en evigt fortappte baptist som sier det var evigt frelsta. Jeg vet ikke røynt klæger så måste du røynsa deg. Ikke to som at det var en annen dispensasjon, håndbok og tvatt. Sartis, ja. Meringen tror i fyra, du heverst nøkker få nøvn enn ta i Sartis, som hever ikke ranka klægersøyne. Og tar skulle genga vi mer i kvøyton, tu tar og verdier. Verdier, til a genga vi hånden kvøyton kvøy, tu det var sinta fruier, nei, tu det var du sjalver frelse, i behøver ikke, tar det finnes kvøy klæger fra Jesus, tar det blir frelster. Og tar hadde så varvart klæene kvøyd kosse, vi er gengu i ljøsenon, og en så han i ljøsenon, da har vi samfellag for vi annan, og blau Jesu Krist, sånne hansara, rønsar okkur for allar sint, til en avframhaldande prosess. Du måst liva avframhaldande i ljøsenon. Avframhaldande, støvot i ljøsenon, 1. Johannes 8:1. Så er så avframhaldande røynur. Folk sier vi med, folk som åpenbart er sint og forvirrer knotjen, og sier vi med at Jesus kan ikke komme, broren ikke klarer den. Jeg sier bare at han broren som han kommer etter, hon er klar. 5 måneder kommer vi etter. Det er cirka bare helten av tøymon som de sier bare frelst, som er vi oppe i himmelen. Helten vi etter. Ja, 5 måneder for å heim, 5 stod utanför. Det var allar måneder. Og derfor allar steg vi kanon og vi olje av kannene som brente, til det slakna i tjadamen allon, det vil sija, det sovna av allar, og det slakna i tjadamen allon, men det var så, hadde tidsi eika olje, at rett henne som var i lampunnen, hadde der tidsi i kanon søgnon. Så las när jag tar ut kom och nu kommer brukkameren så kör det där olje och lamporna chassar trimma och lamporna och fick det bränna attor. Hinnar fick det så inte bränna attor och där får så förtappt. Där får det alltså. Vad är det hemliga allvarliga saker ska du bara fortälja det alltså. Fortapelse til, helvete til. Her nyer atlige mer altså ikke. Og her nyer ånne er angon øren av færda. Nei, det gjør jeg altså ikke. Og det er faktisk lykka mykje hva ånne eller vel eller whatever. God sier til at han innskjer
ongan syndarans deg, men at han må venda og liva. Det innskjer god for det. Og han har gjort alt klart. Alt tilrått. Matteus 22, brittleipe tja kongsinnen. Konkurrens gjørte av brittleip for sine sønner. Konkurren god, sonen hans Jesus, og han sendte ut svøynare for at bjaua dem og brittleip, og de for at ombæra seg og ville ikke komme av ditten datten. Så sier han, jeg sender attor, og de attor ombæra seg. Og 3 så sier han, fær bare ut og bjaua bare atlun. Kvarjon som fatøkon, haltun, blindun, lamnun, det vil si kvarjon Per Paul. At det han sier, bjaua bare ötluna koma. Og øyn og hver kan koma. Det han sier, vet du har gjort. Om du øyn forskalta teis, som sjálv har vært gift 5 ferier, og rundt fra 5 mannen, du kanst bliva frelst. Men så djevis du a liva som en forskalta hårragana. Du godspaten, så lever du som godspaten, og fært ut. Før skal du dodja. Annars er han ikke skil ut der, altså. Vi må møyna okkara ivergjeving okkara lyfte til å fylgja Jesus. Ta vi takka med i honom, så takka vi honom, og djev honom okkara vi djev honom okkara luif. Det må vi møyna. Faktisk møyna mer enn vi møyna da ta vi standa framfyrir eit altar og sia ja. Det skal du møyna, men ta vi djev Jesus og tog ja, det skal du møyna 100% ekv. Fyrst skal du dodja. Egentlig det samme som du lovar til du gifte. Det var alt tog. Inntil deg en skylder. Det vil si at fyrre enn at jeg skal sløyta etter, så skal jeg helt dodja. Det egentlig det du sier òsne. Inntil deg. Og andre møyna da. Ein løytel snøkel finst i fargen som røynor og hjertakulene. Åpenbart. Resten spilt. Og det må det innsutja og få det borster ut hjertan om. Få hjerta røynt. Det kasta skiten. Få til skrapur hva det da. Det som suttje og i hjertan av de gamle, jeg vet ikke folk, jeg vet ikke 50 år gamle ut i Etlesheimen og Anketøy, og jeg snakker om 8 år gamle kone her i Ronavøy. Og bare foreldrene kommer, og andre eldre folk som man kjenner, altså. Man høyre tøvnaleie. Man vet, ta i det nevne at okkur abba-baden, når det skilt, eller hon får fra honom, ja, det hva det Men hvordan sjokkerer jeg, og de gap, og de øtast, at det kanskje bare til, altså. Og du høyrer det, du vorst det, du kjenner deg falskene. Det vankan du hoks om det. Aldrin hoks om det. Det kommer ikke på tal, hvis du er ordentlig gjør. Det bare ein grunn til å skiljast. Det autoskapur, ta i toers, ta en sækløse. Allt anna dramaskapur. Det akkurat hva det Man
skal venda seg bort fra sin synden, tar man hev givet til Jesus, så skal man rønsa seg. Her var rønt mjøl. Her var rønt dodge og rønska surdodge borstor. Det hva man skal gjøre altså. Altså, jeg helt at vi ble bare frelst av nøye. Altså, hva snakket du om? Hva snakket du om vi skulle legge synden av og livet ordentlig? Man kan ikke at her, man kan ikke at her, man kan ikke at her, man kan ikke at her. Hva snakket du om? Nei. Jo, man ble frelst av nøye, vi trygg. Det vet jeg vidt. Det har vi også ofte sagt. Efesus brev 2:8, 9-20. Så jeg nøye det frelster, altså jeg nøye det frelster jøkken trygg. Ikke av gjerningen. Ikke av verskene at ånden med skal røsa seg. Du tidder verskansere skapa i Kristi Jesus til gåra verska, som god hever framan undan lagt til rattes at vi skulle genge ut heim. At det pura grått, altså. Pura grått. Nå, altså, frelsan Jesu versk vi gengen ut her. Men sast det ikke at du er blivet frelstor, så du ikke blivet frelstor. Livet du akkurat som du gjør det i åren, ja, så du den som du var i åren. Du ikke blivet noen skapninger, så du den samme enn. Det er så helt innløsende. Og det hever å gjøre vi hva du visst. Hva tutt elmål, tutt hjertemål, hver min tutt hjerte. Det er det som Øyer Jesus tutt hjerte, så vil det suttjast ut under løyve. Det vil. Og hvis man lykkes som hever et avstøv ut hjerte, ja, så gjever man det til Jesus bare atla tøyene, eller daglige, herre, takk mot avstøv hjerte. Gjev mun hjerte fri. Gjev mot hjerte fast. Og hvis du kanst ikke være en sikrande, sterske kristen, hvis du omgang leser i Bibelen, det er omøvelig. Som frelstor, så måst du lese i Bibelen, kvant han øynast av det. Og bia, tåsa vi Jesus, han måst du gjøre. Ja, men jeg har omgang haft nek opplevelse, sier du. Jeg er bare blitt frelstor til det. Jeg er til ikke røykjelig. Jeg tykker røykjelig. Jeg har ikke opplevd ved Jesus til første 8 årene. Jeg opplevde til at jeg drømte, da jeg ble frelst, og da drømte jeg til at Jesus kom atter, og jeg var etter. Så ble jeg frelst, så ikke det er 18, så drømte jeg til at Jesus kom atter, akkurat samme dreimen, ta være vi. Men 18 til jeg opplevde jeg ikke, og i 8 år, jeg bare Jack trolig har møte, først mykje kvalt til bibeltøyma. Lorste etter om gamle, studera og les min av bibel, kvant det, og ta seg ved Jesus, og rønt jeg livet så rønt som jeg kunne. Så flott jeg til Øslands, og her ble jeg anstøpt første halvåret. Og så et halvt år siden, så begynte jeg å oppleve ting. Høyre endans rødt, og få kunnskaper og kunne be for sjukon til grøying og sånn ekka, for kvørst. Men det er ikke sjálfur substansen. Sjálfur substansen er frelsan. Sjálfur substansen er til at du øyer Jesus. Det hitt er bare som bonus. Altså, hitt er bare til å krytta til kristen liv og også for å gjøre til et sterskere vittne for i heimen at ditt liv kan tala bedre om Jesus. Hvor han er, hvordan gaur han er, hvordan han elsker mennesker og at han er god. At han enda kan gjøre evnaturlige ting og gjøre dem til. Ja. Og det er sånn det gledelig. Men det gjør det ikke mer enn til at du er frelst av nøye. Men, ta du nå er frelst av nøye, så stendet det at, og i Titusbrevet 2:11, at Guds nøye er våren åpenbæra, alle mannen
Guds nåde som vi för frälsare vår något mer till mannen. Börja med. Ja. Titus 2:11. Ty nåde Guds som vi för frälsare byrst för alla mannen. Lärande okkon att avnoktande av godeliga och veraldliga lister. Vi skulle leva ett roliga, rättviseliga och godeliga och hese nuvarande värld. Jag ska säga där, och just kväll jag var trött, jag lej mig i soffan och korsianvarp ifrån, och så var Eurovision. Och så det vårt, man akkurat kan man döja, men så som, det är bara så, det går bara ut på sex alltså. Och det går bara ut på att vara, det var till fullständiga köttliga signaler och ta öser kött ut där. Och när jag börjar följa det så har vi han godsötan inbyggdan ömme till att det är synten alltså. Fullkomligt, jag ska alltid nota att du näka stan här attor alltså. Ja, det är kvället, det är dreppet där. Så lite helt bara frialig i soffan. Och så sa hon nej bara. Ja. Alltså jag löv inte satan in alltså. Så bojtur är det inte alltså. Det vet att kommer han in och släpper han att stimulera listerna i marattor som är ströjst kvant där för kvällar för att kunna leva i andan. Det är testvägna hinna gör skulle limnar ständigt då. Det är hinna gör skulle limnar. Ja. Efesos 4:22. Oj heldur geva plats för djävulen. Ska ju geva plats för djävulen. Han ska ju ha några plats att komma in i oss. Det ska vara, vi ska vara så fulla av Guds ord, Guds stort och Guds nerver och Jesus ska oja allt och våra hjärta. Alltså han ska ju vara några plats för djävulen. Och det bara tusen kan göra detta. Han säger geve. Oj heldur geve plats för djävulen. Och kvar är det som inte ska geva? Till to. Och det är. Jag ska inte geva djävulen plats. Och det kan inte göra för mig. Det är valg som är nöjt att göra. Inte bara öjna för, men allt mot lov. Alltså jag vill leva för Jesus. Jag vill vara så filter av honom, filter av sannlökans anta. Och liknen ska vara himmelna görna för mig alltså. Ska vara böjer kina. Alltså det är sådana skall det vara. Det vill längst sen bestämma. Det är inte något som ströjst vid till dagligt. Nej, det vill längst sen avgrått. Det är bara, det är så öjligt närmare att täcka en fasta stöv om ting. Sådana stand i. Här stand i, och du kan alla höra det. Och så bara säga det vi alla, och låta alla vita det. Och så ständer du bara här. Så är det bara, okej, så är det bara avgrått alltså. Och ställen för att det så, eller så, anker du så, och så är sinter, det var inte ordentligt hur det ska vara. Nej, du ska finna där tunna stöv och searna, och så stand det här. Åttvara sinter, ja, löjde sinter, alltså, eimodjande, det var det att jag har alltid hildet till att vi vara rikt borstur och är en trångtna, men så sa jag en film som heter After the Tribulation, och jag först så har studerat här, utfra Guds år, ja, så hukte jag filmen och 4 affärer, men så slagte jag och skrev eller jag känner ju skriftstøyene, men hukte på skriftstøyene av nudjon, forfra, fullkomlig av nudjon, altså, fra bæren av, og jeg måtte komme til den nye støvna, at borsrikingen kan ikke være av en opprørsning. Tog jeg at 4 Thessalonika brev 4, 13-18 sier til at en lover skal gjetla, Herren skal stå igjen nyer, til deg jo skulle være røst, og så skulle vi sammen med tøymen være rikt opp. Det vil si en lover, til deg være røst, så vil vi rikt opp sammen med tøymen, og det skal alt hente kjøtt. Herren kommer nyer, og så rikker han noen opp. Men det første som hender til at deg være røst, og så vil vi rikt opp sammen med tøymen. Ja, men her sørst du til at opprøsningen
og borsrykningen vera samtidig. Og det vi en lover. Og vi sutja vi kvann lover. Ikke den første, ikke den tredje, ikke den fjerde, men vi hin sørsta lover. Skulle til deg jo være røst. Det stender 4:15-2. Her hever du da. Opprøsningen og borsrykningen vera samtidig. Og opprøsningen være vi en sørsta lover, sier 4:15-2. Det vil si at borsrykningen kan ikke være en sørsta lover. Det umulig. Det umulig. Tror jeg til deg skulle være røst åren borsrykningen. Så det umulig. Og så måste för att läsa då själ lurarna tar stand i uppenbarelsen 8, 9, 12 och 11. Och jag har hört här nu att första lur han lujus när första världabardaja, andra lur lujus när öron världabardaja, tredje lur och fjärde alltså mellust till lujus akkurat. Det ser där är Chernobyl. Og Chernobyl av russiskon mersker mellust. Året Chernobyl mersker mellust. Og ta det stender at en triingur døy, en triingur av vattnen var borsk og ikke kunne drekkast. Så det ikke en triingur av öllum vattnen av klautene. Altså, det har vi lett meg fortalt at en triingur mersker bare rattlenegg. Alltså en ölig massa av näggvatten alltså. Det 2 triingar så det till allra mesta. Så det möjra. Men en triingar är alltså ett uttryck att det bara helt öliga nägg alltså. Ja. Och lur 4, 5 och 6 alltså 4 och 6 har vi mischinga gera. Mischink. Att det ska bli solen ska mischast och mannen och allt det där. Och läs Matteus 4:20, 9:20-1:30. Här sägs det till att han har trångslunna av tajmon dövon. Att han har trångterna. Skall solen vara mischa och mannen och stjärnorna ska falla från himlen. Hör du att det här? Det vill säga att trångten ska vara åren lursex. Det vill säga att den trångten kan gott ha börja vid första åren världabardaja och bara växa. Trångten bara växer. Trångten är plötsligt egentligen bara vara antikristrujt, ta Jerusalens mästerkämmer. Nej, det är, ta ska det vara extra trångt, men allt det här är, alltså lurarna tjej är trångten, uppenbart. Och trångten ska vara lio, ta man kommer till satta lur. Till 18 av trångterna ska solen vara miska, ständer Matteus 4:20. Och stjärnorna ska falla för himlen. Och ta ska komma till sköntar, tecken människosonarens och himlen. Och han ska sända ut änglasjöna vid en kvarten lure. Efter luren, till han kände luren. Sända ut änglasjönar. Och att han inte in och höjla och dårsta. Från en enda gäraren är hin. Och så färar vi det upp. Han kommer bara ner till skutchen och tar lite någon upp. Och så vara vröjeskalnar uthältar. Vröjeskalnar. Vi vara inte spart trångterna, men vi vara spart vröjeskalnar. Där kommer 18. Läs uppenbarelserna. Till först tjej lurar. Och så kommer tjej vröjeskalnar. Vröjeskalnar är så öjliga äggvisligare än lurande. Lurande är bara trångter. Och vi skulle ju om trångterna. Läs Matteus 4:20, 9:20-1:30. Du särsta. Och han kände luren, han ständer i kapitel 11. 12-11. Här ständer jag 11, ja. Här ständer alltså till att han kände luren till att ödel kongadömer hesa heims är våren kongadömer herravors. Alltså ta er han våren konkor. Till kände lur han så att komma. Men han sa att komma lukas mot tvåmon. Han kommer ner till skutchen och rycker okken upp. Och så är vi samma vid honom med en vröjskalna över uthällt där. Det faktiskt med en 3 världarbardaja och allt det gånger 4 sig största. Men så kommer vi 9. Allra helst tror jag att hållt år 17.
Allra helst tror jag att hållt år så att vi skulle uppleva trångtna. Ja. Och så kommer vi ner och ta Zakaria säger alltså till att ta i Herren kommer ner, ta kommer han säga höjla och vi honom. Och alla han säger höjla och vi honom. Ja. Och han ska stå i sina fötter ner i oljefjallet. Olivenfjallet i King James. Olivenfjallet. Bjarga Israel. Akkurat och i sista löt av Bjarga Israel för Antikristi. Och han ska tøyna Antikristi vid bjärslöjka komo suinar. Halleluja. Ja, det är rättliga, otroliga spännande tøyer vi lever i. Det må jag säga alltså. Ja.